Jonas Svinskog, Giffarna Sundsvall väntar imorgon, retur, och serien vänder nu. Ja, det ska bli intressant. Det är ju bara en gång per säsong man möter ett lag så här tätt inpå, så att det känns som att vi har lite detaljer som jag jobbar på med som vi inte var nöjda med på i bortamatchen där, som gjorde att vi förlorade matchen, och hoppas att vi kan rätta till de detaljerna och kunna vinna på hemmaplan här nu. Vad är det framförallt som du och tränarkollegan Patrik Werner ansåg? Dels så måste vi bli spetsigare framåt och skapa mer målchanser. Och sen så var det lite detaljer i försvarsspel också som gjorde att de för enkelt fick skapa målchanser på oss. Så det måste vi skärpa till. Veckan av som sådan, hur har den sett ut? Den var det bra. Tränat som vanligt. Och har varit bra fart och bra konkurrens eftersom vi har alla tillgängliga inför spel. Så att det är en väldig förmån att ha det just så här långt in i serien. Så att det känns jättebra. Hur mycket betyder det att kunna ha alla spelarna tillgängliga? Förutom att de är skadefria, men även att de är ingen spelare som är avstängd? Nej, det är jättefördel att ha såklart. Dels så är det ju, har de en konkurrenssituation i varje träning hela veckorna, och sen har de också en större möjlighet att göra förändringar under matcher, som det är jättebra kvalitet på de som hamnar på bänken när det blir så här. Låter bra det, men goda förhoppningar om 3 poäng i morgon. Vi går för seger på hemmaplan, även om Sundsvall är en tuff motståndare, så gäller det att vi presterar på topp för att få med oss 3 poäng. Låter bra det, tack.